Kyckling, men du behöver inte ta i så då. Vadå ta i? Jag pratar så här alltid! Men nu är det så här att din klänning har gått sönder. Du har ingen gammal trasa i garderoben. Va? Ska jag ta något gammalt? Jag är vägrar och jag är... Varför snurrar rummet så här? Hej, det är inte jag som driver runt rummet. Det måste ha solfläckan. Nej. Det måste vara någon annan. Är det gott med lammkött? Ja, det är gott med vitlök och potatisgratäng. Hur så? Ja, du är 50 och nygift. Varför gifter du dig så sent? Ja, Elvira är faktiskt min tredje hustru. Ett konstigt ställning. Jaha, och så kom det en tokfan och köpte en tavla av det, va? Det är just vad det har det. Jaha, 200 friska. Åh, fanken! Ja, men det måste vi ta oss en halssköljare på. Kom med in bara. Farbror är alltid lika livad. Ja, det tror jag. Det är bara för att man är bokbindare bör man väl inte gå omkring och vara inbunden, va? Ja, det väntar aldrig för länge som väntar på något kort. Kom i min famn och ta min varma kyss. Stolle där. Ja, fast på det. Jag har nytt lagt in, ja. Nej! Då kommer vi på främman. Jag har inte en vedpinne i köket. Han är först och vi pötter. Jag är pessimist. Allting var grått och trist. Lena, varför detta platsbyte? Ja, vi tänkte vi skulle göra något annorlunda, Johan. Vi tänkte nämligen spela i panelen. Vi tänkte att det var en bra idé då, för då kan vi få publik på två sidor. This vagabond shoots are a longing to stray right through the very heart of it. Damerna håller på att presentera sig för varandra. Hör Gustav, den där oförskämda människan har kallat din stackars hustru för elak rackarkäring. Så ja, då kanske hon känner dig som förut då. Det var en liten fågel som viskade i mitt öra att jag var tvungen att resa därifrån. Och en liten ängel med blickar fromma. Morgonens friska blomma. Du är tjusande, du är fager, hjärtats drottning, det är du. Så slumra flicka i månljusdager, slumra nu. Sången med på sin flytta i tager, slumra nu. God afton.